Sy en snygg halsringning med bandkantare och cover. Så här kommer halsringningen se ut när den är klar. Det viktiga är att den inte blir böljig i kanten. Här är min cover och min bandkantare. Jag har sytt ihop ena axeln men inte den andra. Den låter jag vara öppen. Och det är från den sidan jag stoppar i nu i min bandkantare. Och som du ser puttar jag på, jag drar alltså inte i tyget utan jag snarare puttar in halsringningen i maskinen. Framförallt viktigt här när vi kommer till den andra axelsömmen. Så, fortsätter hela vägen runt. Jag bandkantar här med en tunn interlock som jag själv har skurit till. Sådär, och inga bubblor någonstans och den här bandkantningen står inte ut liksom. Så, där ska axlarna gå mot varandra och jag klipper av överflödigt tyg. Och nu har jag förflyttat mig till overlocken och ser ihop den andra axeln. Jag låter det gå ut en liten bit overlocktråd efter det. Så. Och det blir snyggt ihop här. Nu tar jag den här lilla svansen, lägger in under sömsmånen. Och sen ska jag sy med raksöm här. Och det gör jag på min vanliga hushållssymaskin. Så där och fäste. Där. Och en liten trådsax, klippa av trådarna. Och då blir skarven så här. Enkelt och snyggt. Och hela halsringningen, ja, den blir ju så här. Och när man har strukit den så ser den ut så här. Lycka till!